och viskar med ett glatt leende stå och titta på. Alltså här ser de mig. Nej, vi ska gå ner där till stugan. Ja, men de ser väl i inför den här kroppen i morgon om du skulle trycka. Nej, det lämnar jag över till folkarna. Då får ju de göra det. Skulle du be att vi gör så lämnar du över till Malin i morgon. Eller till Jonas. Sen innan vi lämnar salen så kommer vi att gå bort och testa så att vi inte har alkohol i utandningen. Jag hoppas att det bara kommer att gå. Du vågar först, Jonas. Nej, jag vet inte. Innan symptomen kommer.
en gissning. Mycket sämre. Det är mycket stort för en värld. Och ett reaktion här nu första andra, mina nej. Tre gånger mer. Vad säger du, Jonas, han räcker med tre gånger mer? Ja. Du tror det? Ja. Nej, hon håller inte med. Sanningen är följande, morgon. Det är inte du vet farligt. Du får se vad du väljer i kollision. För du ska inte skada den här.